Jag kommer inte av den här än. Har du ögonen orkar idag eller? Jävla tant. Kom, stick! Marcus! Nu får du verkligen skärpa dig. IG! Igen! Vad sysslar du med egentligen? Marcus! Marcus, kom och visa mig ditt prov. Det är bra. Ja, du har rätt. Du är så jävla tråkiga allihopa. Så jävla dårar! Här var du! Här var du fiskfröken! IG, här var du snobbög! Här var du! Här var du! Död! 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 Vad har jag gjort? Datorn är trasig. Morsan kommer aldrig köpa en ny.